Okay, nästa. Detsamma sagt där, vi skulle rita dessa två linjer i koordinatsystem. Men först vi måste veta k och n. Det är det lättaste. Ni kan göra naturligtvis med värdetabell också, men det lättaste är att leta efter k och n. Okej? Okay. Vi kan börja med a. A där vi båda led med 2i. Så har vi x plus 6 är lika med 2i. Sen dividerar båda led. Alla termer alltså. Så har vi i är lika med en halv x, säger det. Och därmed 3. Det vill säga k är lika med en halv. Det är två steg till höger. Och sen ett uppåt då. Så har vi m är lika med 3. Och det nästa. Om vi subtraherar båda led, eller adderar båda led med 5i. Så får vi 5x. Subtraherar med 15, lika med 5i. Sen dividerar vi alla termer med 5. Och det här är 1, så har vi i lika med. 5 dividerar med 5, det är x. Eller 1x. Subtraherar med 3. Så k betyder att vi har n. Och m är lika med negativ 3. Det betyder så här att vi börjar med negativ 3 och sen går vi till höger en gång. Och sen uppåt en gång. Okej, okay? Ska vi titta om vi kan göra det också. Så har vi m är 3. Där är den punkten. Så, och sen vi skulle gå 2 till höger och sen en uppåt. Där ska det vara. Så har vi vår linje där. Då. Och sen nästa har vi negativ 3 där. Och sen vi skulle gå upp också varenda steg där då. Ett steg till höger, ett uppåt och sen höger, en uppåt igen. Så det blir det.